Caroline heter jag. Och ja, jag är 19 år, men jag ska börja lite tidigare när jag var 14 år. Och jag tog reda på så här, precis innan här, att jag och Adam gick faktiskt på samma skola, eller där du går nu, där gick jag. Och det är Koltorpsskolan i Härlanda. Och när jag var 14 år, på hösten 2005, då hade jag precis börjat nian. Och jag satt med i elevrådet, så här, för jag tyckte att det var bra att så här, tycka till och vara med och påverka lite och sådär. Men det hände inte så mycket i elevrådet. Och sen på skolan hade ett par år tidigare startats en jämlikhetsgrupp för att man ville liksom belysa de här frågorna. Och sen då när jag, redan innan jag började nian, redan i åttan, så i stadsdelen Härlanda då, där skolan ligger, så hade det börjat spridas rasistiska åsikter. Det hade blivit grupperingar i stadsdelen. Och då på högstadiet så hade vi en tjej som gick i sexan, en somalisk flicka. Hon var den enda som bar slöja på skolan. Och hon fick väldigt mycket skit av killar i skolan som kom med glåpord och kommentarer om att så här, hemma hos oss har vi duken på bordet. Och det tyckte vi andra elever var fel. Så vi försökte liksom så här, prata med skolledningen och lärare och säga att ni måste ta tag i de här killarna, för de håller liksom på att glida ifrån oss. Vi måste liksom fånga in dem igen så att de är med oss. Liksom. Men det skedde inte, utan det som hände var att i oktober 2005 så blev den här flickan misshandlad utanför entrén klockan 8 på morgonen. Och efter detta då så är skolledningen ute i media, tv och tidningar, radio, och säger att vi jobbar jättemycket med de här frågorna. Vi har till och med en jämlikhetsgrupp. Lite ironiskt kan man ju då tycka, för det var inte därför det fanns en jämlikhetsgrupp, för att skolledningen ville det, utan det var för att eleverna ville det. Och i de följande två dagarna i skolan så bjöd man in gästföreläsare och skulle prata om allas lika värde och hur viktigt det var att vi tog hand om vår värld och varandra. Men detta dog efter två dagar, och allt var precis som vanligt igen, förutom att den här flickan hade bytt skola. Och då var vi ett gäng elever från elevrådet och från den här jämlikhetsgruppen som tillsammans med föräldrar i stadsdelen kände att vi måste göra någonting, för att så här, man måste arbeta förebyggande med de här frågorna. Man kan liksom inte bara bjuda in en föreläsare som är där i två dagar och ha lite workshops, utan vi måste hela tiden jobba med de här frågorna. Och det vi gjorde, vi samlades vid ett köksbord och så här, snackade bara, vi måste göra någonting. Så vi arrangerade ett fackeltåg på Lucia samma år, som gick från Östra sjukhuset, också som ligger i Härlanda, till skolan, till vår skolgård, där vi hade underhållning och talare och bjöd på pepparkakor och glögg och grejer. Och det vi ville med det här, det var att de här grabbarna som hade liksom så här glidit från oss, att de skulle liksom haka på tåget och liksom komma tillbaka. Och det var väldigt viktigt för oss att det var liksom för allas lika värde, det här fackeltåget, och inte emot rasism eller emot någon, utan vi ville vara för. Och sen det här fackeltåget blev väldigt, väldigt lyckat. Det kom 400 personer och det skrevs om oss i tidningen och sådär. Och då kände vi väl efteråt så här, men gud, vi måste göra något mer. Vi satt vid det köksbordet igen och konstaterade att så här, ja, men vi gör något mer. Och så tänkte vi att vi kanske ska göra någonting när det är varmt ute. Och tänkte så här, men vi kanske ska samla alla människor. Vi kanske ska skapa någon form av mötesplats där alla liksom är välkomna. Och tänkte vi att ja, men vi skulle kunna ha en stor picknick där alla kan komma och käka. Och så här, man började prata med varandra igen, för det var lite det som hade hänt i stadsdelen. Man hade liksom slutat prata med varandra. Det hade bara blivit grupperingar och alla var rädda och oroliga och ingen riktigt gjorde någonting. Och det, då kan man ju tycka så att det var lätt. Alltså, då satt vi och pratade att ja, men skolledning måste göra någonting och alltså skolan måste ta sitt ansvar, föräldrarna måste ta sitt ansvar och politikerna måste ta sitt ansvar. Så kom vi på det, så här, vi kan ju också ta vårt ansvar att göra någonting, att alla kan göra någonting. Och den här picknicken då, idén om att alla skulle samlas, växte, och tänkte att vi kanske ska så här, spela musik och så här, ha en bandspelare på plats. Det hade ju varit trevligt, så kan man samlas kring musiken också. Men så växte det ännu mer, så vi kanske kan, någon kan sitta och spela gitarr. Eller så har vi en scen. Och då kom vi på att vi ska ha en picknickfestival för allas lika värde, mångfald och gemenskap i Göteborg. Och då var vi var 14-15 år allihopa och fick hjälp av då föräldrar och andra aktiva i stadsdelen att så här, söka pengar, och vi gick till stadsdelsnämnden och så här, knackade på och sa att liksom, vi behöver lite pengar till en scen, för vi vill ha en festival där alla ska komma och den ska vara gratis så att alla kan komma. Och vi fick lite pengar och så
så fixade vi en scen och lite så här band, det var liksom demoband från stadsdelen och runt om i Göteborg. Och det, då blev det första festivalen i september 2006. Och det kom ungefär 700 personer och vi var så här jätteglada. Då gick jag så här, precis börjat gymnasiet och var så här, shit, herregud, vi har gjort någonting där vi kom massa människor och alla var glada. Och så tänkte jag att ja, då gör vi det här igen, för det var ju skitkul. Så att det har vi fortsatt med sedan dess. Och till 2007 då tänkte vi att vi flyttar festivalen och har på nationaldagen. För att det är en väldigt bra dag att fira att vi faktiskt är lika mycket värda. Så vårt arbete fortsatte med att söka pengar och försöka boka så artister och ja, fixa sponsorer och grejer. Och det blev där 2007 på nationaldagen och sen 2008, 2009 och 2010. Och i år kom det ungefär 7000 besökare, så det har liksom växt väldigt mycket. Och det har alltid varit så extremt viktigt för oss att alla ska vara välkomna oavsett. Och att det ska vara gratis. Så att vi söker pengar från stat, kommun och landsting och får väl lite så här kulturbidrag helt enkelt. Och ska inte hålla mig så länge vid just festivalen, men det finns, jag har hört rykten om att på nationaldagen för några år sedan så är det två politiker som står i Slottsskogen där symfonikerna har sitt uppträdande på nationaldagen, där ungefär genomsnittsåldern är typ ganska hög. Och jag vill inte kommentera det mer, men ganska hög. Och de här två politikerna står och snackar och den ena säger att men nu ska jag dra härifrån. Jaha, vart ska du dra det? Jag ska dra till picknickfestivalen. Jaha, vad är det för något? Så här, han förklarar vad det är och så här, vem har sagt åt dem att de får göra det? Nej, vet inte. Det var ingen som sa att de inte fick göra det. Och det är lite så att så här, det är ingen som sa att vi inte fick göra det, så vi gjorde det även om vi inte visste hur. Och det är lite det jag vill skicka med er, att man kan göra någonting själv och tillsammans att förändra någonting. För att det har vi verkligen gjort och vi kommer fortsätta med det. Så ta med er det. Tack!